Sådär, då var det lördag igen. Dags för en ny vlogg och folkris såklart. Idag är vi på väg till Strängnäs. En grymt rolig bana. Det senaste bansträckning vi körde i höstas där var riktigt, riktigt bra. Så det ska bli kul att köra igen och det verkar bli kanonväder. Så det är bara på med slicksen eller något sånt och ösa järnet helt enkelt. Bilen idag är samma som i Västerås. Så vi får se om den gör sig lite bättre på toppen i blött. Hoppas på det. Sandra ska heller tyvärr inte vara med och köra idag. Kanske kommer att kolla lite sen och få sköta kameran tänker jag. Men jag ska köra med hennes pappa Christer idag, så han kör sin andra tävling. Så det kan bli intressant att se hur det går. Han körde i Vingåker för typ 5 år sedan. Gjorde det hyfsat bra ändå i seniorklassen. Så idag får han åka veteran. Så kanske blir lite lättare. Det brukar väl, ja, det är svårt där också. Det finns ju de som kör väldigt, väldigt fort både damerna och veteranerna. Men överlag brukar det väl vara lite lättare att få någon placering bättre. Så ja, vi är snart framme här så ska vi möta upp honom och som vanligt bara besikta i bilen och anmäla oss och fixa lite. Så får vi se hur dagen blir. Vi har ju Hugo med oss idag också. Han vill ut. Nyfriserad och fin. Ja. Titta här. Hej kompis. Han var inte så intresserad. Det är mycket jag ser. Så, då var vi framme. Pärlan är besiktad. Och vi gick igenom det här med, det var den omtalade högerskärmen i Västerås, men jag tycker att vi har ändå vinklat ner den lite sen senast så att det ser väl mer skapligt ut. Och jag fick ju höra i Trollhättan också att det går rykten ända ner i Skåne om att det alltid är risiga karosser och vråltrimmade tvåhalvor i varje bil, så det stämmer väl kanske inte riktigt, men för att ändå lägga någon sanning i myten så ja, här är jag en sån. Vi provar och åker stor maskin i risig kaross idag. Så, ja, ibland är det så i alla fall, men inte alltid, det kan jag lova. Så, spanar vi in banan lite också då. Asfalten ser fin ut, men gruspartierna ser ut som riktigt gyttjebad. Så det finns en risk att gyttjan dras med in på asfalten, skulle jag tro i alla fall i början av tävlingen. Sådär, nu är jag också här i Strängnäs. Hugo är här. Andrea ska ta och åka sitt första hit snart. Och sen åker pappa hit 15 och Andrea var hit 4. Nu ska Hugo få lite mat här. Sådär, hit 6 skulle Andrea se ut. Och det är hit 6 snart. Ja. Är du redo? Jag tror det. Hur känns banan Alta? Det såg geggigt ut när vi gick. Det såg ut som det är redan att åka upp lite. Ja, jag tror inte man hörde någonting av det här, men ja, lycka till! Och så är det med att det är en massa människor som har varit på plats.
fanns hur stor repär som finns en fyra axelar nära andra strax rödman. Stänger du av kameran? Bra kört! Tack! Ja, det bra. Ja, det kändes bra. Bilen funkar bra. Ja. Ja. En start. Ja, verkligen. Jättebra jobbat. Det var perfekt. Ja, och du och Hysing som låg 1-2. Ja, det var vi som hade en jävla fight här i höstas. Jag vet, i finalen. Eller? Ja, och gärna hitet. Ja. Ja, det var nice. Yes, bra kört. Tack, tack. Ja, snart är det dags för ditt första hit. Ja. Är du redo, pappa? Ja, tycker jag. Du, hur det här går. Ja, du har ju kört folkrace en gång tidigare. Ja, det var några år sedan. Ja, men det gick ju faktiskt bra då, så vi håller tummarna. Mitt mål är att inte komma sist. Ja, det är ett bra mål. Lycka till! Tack. Vi är redan inne på första däckbytet här. Varför vill du byta däck? Det är lite torrt. Ja. Lite slimigt med de som sitter på. Yes. Så vi byter nu innan pappa tid. Ja, det sugen. Men det ska bli jättekul att se när pappa är så här. Han håller på att göra sig redo här. Det är 14 nu, han ska ut 15. Så det blir bra. Så vi håller tummarna att det går bra. Och Andrea kör ju senior och pappa kör i veteran.
gjort det. Ja, men vad bra. I debuten. Ja, hur kändes det? Ja, men det kändes bra. Lite ovant, men annars kändes det bra. Ja, bra kört. Nu är det dags för hans andra hit. Härligt. Ja. Hoppas att det går lika bra, men nu ska han möta Tobbe Svärd också. Aj, aj, aj. Så vi får se hur det går. Den här gången ska han väl ta honom. Ja, verkligen. Nu håller vi tummarna att det ska gå bra för Andreas i sitt andra hit. Vi delar ut deras dekal och godis. Folkrishamburgarna. Är de berömda? Berömda folkrishamburgarna. Gott. Ja. Vad händer här då? Preppa lite. Ja. Du förstod den, vi ska väl ha den i någon annan bil. Yes. Så du tror inte att det kommer vara något bud? Ja, då är det ju färdigutskruvat och klart. Ja. Nej. Vi vill ju ha med den hem. Ja. Trots allt. Yes. Ja, otur. Upp och ner några
några gånger. Henke har kommit 3, 3, 1 i sina hit och Mao har ett hit kvar att köra. Men du har kommit 3, 2 och nu 1 hoppas vi bara. Ja. Kanske. Ja, och de har påskpyntat bilen, det är jättefint. Här. Och så där. Och är det någon mer sån som jag har? Andra sidan. Men gud, det är ju... tältet. Men gud, hur kunde jag missa det? Ja. Så det är tur att det går bra för några när det inte går bra för oss. Så där, vi tar och packar ihop nu. Ja, vi preparerar lite. Ja. När man har sönder grejerna, då vill man hem snabbt. Exakt, så man kan fixa nästa bil, eller? Exakt. Mm. Så nu packar jag ihop allting här och sen gå och kolla lite finaler. Henke kom ju till B-finalen. Ja, det gjorde han bra sista biten. Ja, jättebra. Han vann ju där och Svärd kom ju 3. Så där, min telefon dog. Vad var det vi sa? Han gjorde det bra i sista heatet. Ja. Det var många bra bilar med i det heatet. Verkligen. Det var imponerande. Ja. Så han kom till B och sen får vi se om Mao kommer till final också. Det tror jag, va? Hoppas det. Men ja, plocka ihop så filmar vi mer sen. Vad letar du efter? Ja. Jaha, då ska det läggas lite bud då. Ja, Rickard ska fylla upp logen hemma. Och du? Och jag, nej det är det bara. Är det bara Rickard? Ja. Ah, okej. Okay. Så vi får se hur många Rickard får då. Exakt. Mm. Sådär, nu sitter jag och Hugo i bilen på väg hem. Andreas är kvar på anbud, prisutdelning och sen ska han ju packa ihop alla grejer. Men ja, det gick jättebra för Henke. Han kom ju 3-4. Kom han i A-finalen. Så det var superbra. Och det gick jättebra för Mao också. Alltså superstolt över dem. Vi hade ju lite mindre tur idag. Men ja, nu ska vi åka hem. Fixa en liten middag tills Andreas kommer hem. Och jag är väldigt spänd på att se om Henke och Mao får behålla sin bil. Men ja, vi får vänta och se tills Andreas kommer hem. Så det var massa bud på bilen vi lagt på. Rickards bilar var det 70 och 62. Sen lade jag på en bil åt Jens också. Och den fick vi faktiskt. Det var 70 bud på den också. Så nu ska vi lasta den. Jag får hjälp att dra hem den också. Perfekt. Här har vi pärlan. Den är nog glad. Ja. Sådär. Då kör vi. Ja, söndag. Söndag. Går över tävling i Strängnäs. Som inte gick så bra. Eller till stund gick det bra. Ja. Sen gick det inget bra. Nej. Nej. Så är det. Nu är vi här och vi har lastat lite. Ja, det var en kille vi var glad i alla fall. Det var Jens som fick den här OG:n. 70 bud. Och du la 3 åt honom. Ja. Ja, det var ju bra. Alla trodde det var jag som hade fått den. Det var jättemånga som ville köpa den här med igår. Fast vi åker inga sådana här bilar. Nej, fast man blir sugen på en. Ja, den låter bra. Ja, de är nog duktiga de där Lindell på grejer. Ja, jag tror grejer, det. Känns som de har koll på grejerna. Ja. Den gick väl dubbelt också, gjorde han inte det? Jo, de dubblar på den. Så. Ja. Ja. Jaha, sen har vi byggt på lite där. Ja, du är och hämtar hem den där då. Ja, våran NG som vi inte är så nöjda med. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi säljer den nog, tror jag. Ja. Det är bättre än en junior för att åka. Så är det mycket bil för en junior och inte direkt till senior. Så är det väl. Så är det väl. Ja. Så är det någon som kanske vill lägga ett vettigt bud på den, kan man höra av sig. Ja, det är en nybyggd front. Ja. Motorn är centrerad och drivaxel spelkollat. Farf utväxling i låda på den. Det är en 2-3 låda med en 2-0 maskin. Ja. Men det är några andra kammar och grejer. Den går rätt bra på varv. Den går bra på varv. Passar nog arbor kanske. Så kan den nog gå lite ner för starten alltså. Så kan den nog vara. Kan även bytas mot något annat trevligt, ja, tror jag. Om det är så. Om någon har något trasigt med 2-3 i kanske som inte orkar laga. Ja. Så kan man få en startklar i en byte. Ja, men så är det då. Ja, ja, det tror jag. I övrigt. Yes. Ja, du kan ju. Ja, vi har lastat in bilen på lyften från igår. Vi försöker hitta fel. All olja rann ju bara ut när vi lastade igår. Han tog ut den på lastan så bara rann det ut 5 liter olja. Men vi hittar inga hål. Men vi har hittat rent. Ska vi se om det inte ser ut. Ett blått svänghjul, va? Ja, svårt att se där inne tror jag. Ja, det är... väldigt mycket olja på svänghjulet i alla fall. Så vi hoppas att blocket faktiskt är helt. Vi får väl se. Det vore skönt om det var helt, ja.
Det vore nog ganska skönt om det var helt med tanke på så att det börjar saknas lite block. Ja, och jag avslöjade ju i tidigare videon att det var en 2,5 i den här bilen. Så då vill vi verkligen att det ska vara helt. Ja, men det underlättar jag också. För framtida syftens skull också. Så är det ju. Tanken är att jag ska låna den här av dig också. Ja, du ska åka den där Captuna i tanken. Så ja. Vi hoppas att blocket är helt så vi kan renovera. Annars finns det ett annat där borta. Så det löser sig. Men det börjar bli dåligt. Ja, det börjar slut. Mm. Så... Ja, har någon motorer att sälja så kan man ju höra av sig. Ja, i alla fall 2-3 bottendelar. Ja, faktiskt. Och det gör ju ingenting egentligen om det är lite kolvrings... Nej, det spelar ingen roll. Det gör väl egentligen kanske ingenting om det är knack heller. Nej. Nej, så är det någon som har någonting över så är vi ju intresserade. Så är det ju. Så snickar vi ihop något. Ja, precis. Och med tanke på att vi lämnar ju iväg de flesta på borrning och grejer och sådär också. Så att... Ja, vi brukar ändå ta isär i ordning så gör ju inget om det behöver öppnas. Nej. Så är det väl. Ja, vad säger vi om budningen igår då? Alltså, buden på NG-bilarna har ju totalt spårat ut. Jag har försökt räkna. Vi slutade vid 176 bud på bara 900 NG standardbilar. Ja, helt sjukt. 70 på Samuelsson, 63 på den där grå... Åkerlind. Du la ju på båda åt mig då. Ja, och bygängen hade 30 på sin. Och den försvann ju också. Den försvann också. Ja. Mejemos var det... Den var inte så många på, men den försvann. Den försvann också. Och det var nog bud på typ alla NGs nästan, utan den där som tappade bakaxeln. Ja, men den gick ju på till Sarde för 8000 i alla fall efter tävlingen och den försvann ju. Vi hann ju inte ens med och reagera på den. Nej, för långsamma. Ja. Ja, ja. Men så är det. Nästa helg. Ja, nästa helg blir Sotenäs. Mm. Jag och Sandra åker ner och kör. Mm. Så, ja. Jag blir väl kvar hemma tror jag. Eller ja, jag blir det. Ja, vi följer det där på nätet, jag och grabbarna så. Det skulle väl gå live, skulle du tro? Tror inte det. Nej. Tror inte det. Men vi kommer ju filma lite i alla fall. Så och jag var ju där och körde förra året. Och det är ju riktigt roligt, men det blåser. Man får ha varma kläder när havsvindarna kommer från Smögen. Ja. Och jag vet inte, är det den här tävlingen? Nej, det är inte räkrejsen. Nej, det är nej, sommar. Nej, man vinner inga räker nu. Nej, det är sommar. Det sommar är det ju räkfrossa. Det är lux. Ja, vi kan visa den bilden lite snabbt som vi ska åka med. Så, det blir den jag köpte i Trollhättan efter buden. Ja, just. Så uppdaterad maskin, uppdaterade dämpare och prylar på den. Verkar schysst. Så träning på måndag i Botkyrka. Och sen tävling då på lördag med den. Det blev en tajt parkering. Är det någon som har... Vet du någon som har byggt den här? Jag vet inte om de som hade, byggt den eller inte, men de har haft den ett tag i alla fall. Den är lite rosa, den passar ju ganska fint. Jag tycker den är fin. Alldeles för vacker är den.